Irina-Anna-lektionen så tänker jag börja gå igenom lite om ekosystemets pusselbitar, och jag har valt att kalla det pusselbitar för att alla verkligen behövs för att det här pusslet ska bli färdigt och att man ska se den hela bilden så att säga när man pusslar. Och nu är det ju som så att när vi då ser till exempel på den här lilla korta näringskedjan som ni har här på bild, så den här näringskedjan som jag tappar bort, där har vi den näringskedjan på bilden där, så ser ni helt enkelt att producenterna börjar alltid näringskedjorna, och producenterna är den organism, de organismerna som både finns i haven och på land, som då binder solens kortvågiga strålning och tar emot den i form av fotoner, bryter ner alltså vatten i väte och syre, och då koldioxid binder den ihop med väte och ATP och bildar socker. Så när vi äter sallad eller äter till exempel ett blåbär, så äter vi helt indirekt egentligen då solenergi. Så för att bilda socker, för att bygga upp ett hus, om socker är ett hus, så för att bygga upp ett hus så behövs det arbetare som ger sin energi till att bygga det här tegelhuset. För att bygga det här sockret inne i de här bären, som då lagras i bären, som då är det här huset, så behövs det solenergi. Och solenergin finns bunden i sockrets kemiska bindningar, den organiska föreningen glukos, som då lagras som stärkelse ofta i växter. Och de här producenterna äts då upp av de här konsumenterna. Herbivorerna är första gradens konsumenter, de äter upp producenterna. Och de herbivorerna blir uppätna av antingen allätare, omnivorer, eller då toppkonsumenter, topprovdjur eller lokatten som ni har här, lynx äter upp den här haren, och då får vi en näringskedja. När lokatten dör, när haren dör, när blåbärsriset dör, så kommer nedbrytarna och bryter ner de döda organiska föreningarna till oorganiska, som då nya producenter kan använda på nytt. Så att det som händer är att producenterna binder solljus i form av socker, och därför kallas de autotrofer, självförsörjande, och det finns många typers växter på jorden. Och det finns ju både sådana mossväxter som saknar egentlig ledningsvävnad och rötter. Sen har vi då sporbildande växter, så har vi då fröväxter som kan indelas i gömfröiga växter som äppelträde, och nakenfröiga växter som alla barrträd. Och det här är någonting vi gick igenom i kurs 1, alltså bryofyter. Sen hade vi då kärlväxter som kunde indelas i sporväxter, då kärlkryptogamer, och i fröväxter, fanerogamer, och sen kan man ännu ytterligare dela in fanerogamerna i olika sådana enhjärtbladsväxter och tvåhjärtbladsväxter, men det är en annan historia. Konsumenterna konsumerar alltså producenternas produkter, alltså socker, organiska föreningar som är bundna med hjälp av solljus, och konsumenterna är alltid icke självförsörjande, alltså heterotrofer. Här har ni då en liten näringskedja som börjar med producenten vårtbjörk, och vårtbjörken blir uppäten av en larv som är första gradens konsument, av en sångare, lövsångare, som är andra gradens konsument, och av en sparvhök som är tredje gradens konsument, och i det här näringskedjan toppredator, alltså topprovdjur högst uppe. När dessa dör så kommer saprofyterna, nedbrytarna, och bryter ner dem till jord, alltså oorganiska föreningar som kan användas av producenter på nytt. Herbivorer är alltså den första då i näringskedjan efter producenterna, och det är första gradens konsumenter, och de kallas herbivorer för de äter enbart växtföda. Och hjortarna är växtätare, älgen är växtätare, skogsharen, fältharen är växtätare. Det ser man ju ofta på deras tänder. De har växtkrossantänder och inte rovtänder som de här vassa hörntänderna som till exempel rovdjuren har. Se på vargen till exempel. Herbivorerna blir uppätna av karnivorer, alltså köttätare, och de räknas till andra, tredje och fjärde gradens och femte gradens konsumenter. Högst uppe i näringskedjan har vi the Great White Shark, alltså toppredatorerna, lejonet, och de finns högst uppe i näringskedjan. Jag kommer just att berätta varför det är ett problem för de här organismerna att de är högst uppe i näringskedjan, för människan är alltid där och släpper ut lite.
dåliga föreningar som då dödar dessa. Omnivårare, allätare, här har ni Ursus arctos, brunbjörnen som då fångar en lax, och man kan också se björnen vandra omkring och äta blåbär i skogen. Så de är alltså allätare före de går i vintersömn då. I det, som man brukar säga så här lite naivt, så brukar de äta upp sig så att mängden brun fett ökar massor i kroppen, och före de går i det så byggs det upp en så kallad avföringspropp i ändtarmen som gör att de inte behöver då sköta de här primära behoven under vintersömnen. Nedbrytarna är den tredje viktiga pusselbiten och de kallas saprofyter. Här har ni en gråsugga som man hittar ofta när man öppnar, när man lyfter på en sten så kan man hitta en massa gråsuggor under stenen och de lever som nedbrytare, saprofyter, och bryter ner dött organiskt växtmaterial. Dessa svampar är någon form av ticka och den här tickan vet ni nu att det är saprofyt på grund av att det här trädet är dött. Om trädet skulle stå upprätt så skulle den här tickan leva som parasit, alltså plus minus, men nu är det inte plus minus plus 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 noll, för det som är dött kan man inte räkna med i en interaktionsförhållande, ett interaktionsförhållande mellan två arter, så här kan ni inte använda något sånt som plus noll eller plus minus. På den här bilden ser ni olika konsumenterna. Nu kanske ni alla tänker då direkt att hej, där har vi lite mull och jord och det här måste ju vara nedbrytare, saprofyter. Men på den här bilden har ni faktiskt bara nu en synlig makronedbrytare och det är gråsuggan. Den här fjärilslarven är en herbivor och den här skalbaggen är en predator, alltså en rovinsekt som äter upp andra insekter. I den här mullen här kan vi säkert hitta bakterier i mängder och massa som fungerar också som saprofyter. Och nu har vi då gått igenom ekosystemets tre viktigaste pusselbitar, alltså producenter som är autotrofer, producerar med hjälp av då klorofyllkarotenoider, xantofyll, alltså fotosyntetiserande pigment, så bildar de då socker som en organisk förening med mycket energi i form av solljus i kemiska bindningar. Vi hade olika typers växter som autotrofer, de gick jag igenom från bryofyter då till fanerogamer och kärlkryptogamer. Sen hade vi konsumenter som är heterotrofer och vi hade första, andra gradens och tredje gradens, fjärde gradens konsumenter och högst uppe har vi toppredatorn. Herbivorerna är växtätare, karnivorer är köttätare och omnivorer är allätare. Nå, för att visualisera lite det här brukar man bygga upp sådana ekologiska pyramider och i den här pyramiden ser ni att här är olika mycket prickar när vi går uppåt i näringskedjan. Vi börjar med encelliga alger, sen går vi till kräftan som blir uppäten av den här rovfisken som blir uppäten av en säl som blir uppäten av toppredatorn, alltså polar, den här isbjörnen. Och de här prickarna är PCB, alltså polyklorerade bifenyler som är ett mycket, mycket, mycket skadligt miljögift som då stör reproduktionen och nervsystemets utveckling. Och i den havsmiljön som de här lever i, den här akvatiska ekosystemet, så är det faktiskt som så att mängden PCB i vattnet kan vara 10 till 20 miljoner gånger lägre än vad den är inne i den här isbjörnens celler. För nu är det som så att PCB kan lagras i fettvävnad och i varje steg i näringskedjan så lagras det kallas bioackumulering och det ackumuleras i enskilda individer som blir uppätna av andra och då mångdubblas det och i det här isbjörnen har så mycket PCB i sig att ibland kan alltså reproduktionen totalt bli noll. Alltså de kan inte mer fortplanta sig och då vet ni att då är det nog verkligt stora bekymmer för den populationen. Och det kallas att det anrikas i näringskedjan. Kom alltså ihåg att toppredatorn kan ha långt över miljoner, miljoner gånger mer PCB, DDT, dioxin än vad det finns i miljön där den lever i. Och det beror på bioackumuleringen i individerna och anrikning i näringskedjan. Viktiga, viktiga termer.
Näringskedjan som vi redan sa, det började med producenter, första gradens konsument, andra gradens konsument, tredje gradens och toppredatorn och till sist har vi nedbrytarna som bryter ner alla dessa som dör. Nå, en näringskedja är ganska naivt sätt att visa, för nu vet ni ju nog att ormen äter annat än grodor. Den här höken äter betydligt mycket annat än då bara ormar. Så därför brukar man rita upp så kallade näringsvävar, och näringsvävarna visar, till exempel här i det här fallet, att i det här fallet så liljekonvaljen äts nu i det här fallet bara den här larven, men vi har den här sångaren äts av ugglor och av rävar. Det här blåbärsplantan äts av den här lilla gnagaren och av räven. Så du märker att flera arter har flera olika födor och därför är näringsväven det bästa sättet att visa det. Nå, när vi går uppåt i en ekologisk pyramid så försvinner faktiskt mängden energi som fanns i socker och det är ganska logiskt. Producenterna måste ju leva själva. Så de använder ju en del av energin. 90% far ut som värme, energiflöde, spillflöde ut i rymden. 90% far bort av herbivorernas. De använder energi för att springa omkring och gömma sig för hökar och musen måste gömma sig för rävar. Sen den tredje nivån då, tredje steget i den ekologiska pyramiden, alltså tredje trofinivån, så där försvinner också 90%, 90%, 90%. Så det är bara 10% av den solenergi som bands av autotroferna, producenterna på första trofinivån. Trofinivå betyder födoämnesnivå och trofinivå 1 har ju ingen föda för att de tar sin energi från solens fotoner och omvandlar det till socker, kemiska bindningar. Herbivorarnas födonivå, de hör till andra trofinivån och de förstår ni då att de äter ju växter alltså direkt och de får ju i sig mera energi. Så nu är det som så att herbivorar, människor som är veganer, så de har ett mycket mindre ekologiskt fotavtryck än vad köttätare och allätare har. Så därför är veganism faktiskt ett sätt att få jorden att finnas ännu till 1 000 år, annars finns inte jordklotet med mänskligheten på åtminstone så länge. Och ni ser att den ekologiska pyramiden blir smalare och smalare uppåt och det försvinner som sagt 90%. Så varje gång försvinner det då 90% i varje steg, kallas spillflöde. Det här 10% som går vidare kallas ekologisk effektivitet. Och ni har en liten uppgift här om en stund så ni ska fundera på den ekologiska effektiviteten. Om ni jämför älgen och jämför kossan så ska vi se lite om ni har förstått det här. Så att nu har vi gått igenom autotrofer, heterotrofer, vi har gått igenom producenter, konsumenter och nedbrytare, vi har gått igenom herbivorer, karnivorer, omnivorer, alltså heterotrofernas tre olika nivåer. Vi har gått igenom saprofyter, nedbrytare som bryter ner dött organiskt material till oorganiskt som producenterna kan använda på nytt och gråsuggorna tickar var bra exempel. Vi hade många olika typer av insekter här på bild och de här insekterna fungerar som herbivorer, saprofyter och då toppredatorer eller rovdjur. Sen har vi näringskedjan här i det här fallet, då talade jag om bioackumulering och anrikning av miljögifter i näringskedjan. Sen berättade jag att näringskedjan är ett naivt sätt att visa hur naturen fungerar för att många arter har många olika födoarter. De arterna som bara har en enda födoart, till exempel jättepandan som bara äter bambuskott, så de är födospecialister och de är mycket, mycket känsliga för utdöende och förändringar i sin miljö. Så födospecialister har ett snävt toleransområde. Näringsväven igen visade att många arter äter många olika födoarter och det är det korrekta sättet att visa interaktionen i naturen. Den ekologiska pyramiden delades då in i första trofinivån, andra trofinivån, tredje trofinivån, fjärde och femte. Och på den första trofinivån har vi producenter, på den andra trofinivån har vi första gradens konsumenter, herbivorer. Och på den tredje trofinivån har vi då omnivorer, sen har vi karnivorer, topprovdjur. Så att på det här sättet alltså fungerar ekosystemet och här har ni några små fina frågor som ni kan fundera över att kan ni dessa? Alltså, vilkendera har högre ekologisk effektivitet och varför? En äng på 1 hektar föder många fler veganer än köttätare.
Ät aldrig gammelgäddan, motivera detta gamla ordspråk och använd alla ekologiska termer du kan se på bilden ovan. Ni ska använda producenter, konsumenter, nedbrytare, herbivora, karnivora, omnivora. Ni ska använda spillflöde, ekologisk effektivitet, anrikning av miljögifter. Ser ni att det är en stor, stor stad med smog här, så människans påverkan är mycket kraftig. Ni kan använda halvdykare och ni kan använda whatever som ni bara kommer på i den här bilden. Så den här ska ni fundera på, den här bilden ska ni se på. Noga frisa videon och läs igenom den här ekologiska pyramiden som jag har gjort åt er med ekologisk effektivitet och spillflöde.